그렇죠? готов. Jesus, han byter skål här nu. Han simmar och försöker komma ur det. Ja, så det är ju så. Ja. Det är så gott som ur det nu. Ser du en fin tur, han försöker komma ur det där. Väldigt svårt att få skärp på honom rasen. Han rör sig, han simmar från hela tiden fram till oss. Ser de andra simmar där nere. Det första stadiet är den vi ser här nu, ja. Jag ser den stora där igen, han är ihop med de andra där. Håller fortfarande på med skalet och kämpar. Det är en andra färg också nu. Den är mer svart. Ja, nu är de då alltså ungefär 3
Ja. 4 veckor. Han ska ut och flyga. Mm-hmm. Är han på det där nu? Nej. Så, från botten. Här ligger de rätt upp i alla plantorna här. Det är stilljuset. Så det är mycket käk för dem. Det är alltid orange vi ser där i plankan. Här ligger de och käkar. Chansen så käkar de upp varandra. Värst är när de byter skar. De mest känsliga som sagt.